Så där ja, där har jag fått lagt mig en väggklocka med powertape. Här har jag prövt att få lite sån steineffekter med krackelering. Och dessa tallskivorna, de säljer jag och jag har också isopor. Och man har massa powertape-produkter som kan brukas för att få de flotta effekterna. Så bara gå in i, eller ta kontakt om du är intresserad.